Vi ska upp på 46 på klockan. Ja, det är svårt att ta sig igenom, men den där passningen är smart. Magnus Eriksson. Och här! Joel Asoro, ett av Djurgården! Efter tålmodigt anfall! Och från kylan på bänken in i värmen i startelvan och i målprotokollet, Joel Asoro på stopptid. Det är kvalitet hela vägen egentligen, den här passningen. Här kan du gå undan. Ja, ändå inte. Fridriksson stark. Svårt att göra något av den passningen för Wiklheim. Jag tycker att passningen är för lös. Romeo Amane. Larsen, det här gillar han. Larsen! Ja, det bortre krysset är ofta ledigt. Larsen kvitterar på Bravida. Helt annan teknik på det avslutet än med målet, men han kunde det också. Mm. Ja. Bra hörna! Även Obland, 2-1 Häcken. Han blir helt ensam plötsligt. Har ju inga som helst problem utan uppvaktning att knoppa in den där. Och BK Häcken har vänt. 0-1 i paus till 2-1 ledning här. Det är de 15% hög mot prata om. Mm, och det är försvarsmatchen. De har väl beställt på anfallsplatserna. Det kan vi, det tror jag vi kan konstatera bara. Här är Hovland igen. Och här är mål igen. Även Obland, en kopia utav 2-1-målet. Och jag tror att det är möjligen Vajo som stöter den där eget mål. Men det är 3-1 BK Häcken. Och fasta situationer. Fast det ska man ta vara på. Mm, bra inspel av Rygård och sen är det, som du är inne på, återigen Hovland som är hetast i den här situationen. Han bara fortsätter Rygaard. Ja. Samuel Gustafsson läste den i gårdagens GP. Och levererar den där för Larsen! Och det bara forsar fram! Och det är den andra tvåmålsskytten i matchen! Lars Olden Larsen! Vilken form han är! Får ju alltså den här passningen i farten. Bra brytning i första läget från Samuel Gustafsson. Men den här passningen, den är ganska hårt slagen på Larsen. Men Gustafsson vet att han